Hej! Det här är en video till dig som är intresserad av att köpa en DJI FPV. FPV betyder First Person View, alltså första persons vy. När du flyger så känns det som att du sitter i en cockpit, vilket ger en härlig flygkänsla. Scandinavian Foto och DJI bad mig göra en kort video med mina tankar kring drönaren eftersom det inte finns någon svensk video kring det här. Jag köpte själv en DJI FPV med två Flymore kit, motion controller och en hard case då en bra väska är ett måste. Med den här videon hoppas jag kunna svara på frågorna: vem en DJI FPV-drönare lämpar sig för? I vilka sammanhang passar denna drönare? Hur står sig DJI FPV i jämförelse med Mavic-familjen? Klarar man sig med endast en DJI FPV som drönare? Som reklamfotograf och filmare har jag använt mig av drönaren sedan den tid man fick bygga drönare själv. Och min karriär är delvis baserad på att jag var en av de första rese- och äventyrsfotograferna i världen som både fotade och filmade på land, under vattnet och i luften med hjälp av drönare. Givetvis kunde du hyra in en helikopter för att få fågelperspektivet. Men dels kostar det 10 000 i timmen och dels kommer du aldrig så nära som du kan med en drönare. Idag ser vi en liknande situation som 2013 när DJI gav sig in i drönarbranschen med den första ready-to-fly-drönaren DJI Phantom 1. Så från att behöva bygga drönaren helt själv kunde du nu köpa en drönare och vara uppe och flyga i luften några minuter senare. Att DJI idag helt dominerar marknaden för drönare är inte alls förvånande. Liknelsen med 2013 när DJI gav sig in i branschen med den första drönaren som var redo att flyga direkt ur paketet gör jag för att nu kom DJI med den första ready-to-fly FPV-drönaren. Det finns självklart många egenbyggda FPV-drönare som är bättre än DJI FPV på olika områden. Men det finns ingen som slår enkelheten. Ingen annan aktör kommer ens i närheten av det. För att förstå min situation och hur jag tänker kring att jag köpte en DJI FPV så får du här lite bakgrund. Idag arbetar jag som frilansfotograf och filmare inriktad på reklam samt en del åt hjälporganisationer och FN med både fotodokumentation och som filmproducent. Min bas är i Sverige men hälften av tiden är jag på utlandsuppdrag. Det innebär att jag reser mycket med drönare och då är såklart storlek och vikt intressant. För att besvara de vanliga frågorna kring DJI FPV har jag min vän och kollega Lisa Eriksson med mig. Lisa är utbildad kommersiell drönaroperatör vid Ljungbyhed men baserad i Stockholm. Så till frågan, vem lämpar sig en DJI FPV-drönare för? Ja, till dig som vill ha en introduktion till FPV-världen. För dig som vill slippa bygga din egen drönare. Till dig som vill vara med i Ready to Fly FPV-utvecklingen från start. För dig som vill kunna göra snabba åkningar. Till dig som vill flyga och filma i trånga utrymmen. Till dig som vill lära dig ett nytt sätt att flyga drönare, det vill säga med glasögon och motion controller. Och slutligen till dig som vill ha en väldigt rolig drönare att flyga med. I vilka sammanhang passar DJI FPV att använda? För snabba scener, i och med att drönaren kan flyga i 140 km i timmen. För precisa scener i begränsade utrymmen då du ser betydligt bättre med goggles än på en skärm. Och när du vill få mer flygkänsla än vad du får med en vanlig drönare. Hur står sig DJI FPV jämförelsevis med Mavic-familjen? DJI FPV håller sig inom samma prisklass som Mavic 2 Pro och är något dyrare än DJI Air 2S. Min rekommendation är att köpa till minst ett Flymore kit samt en bra väska för att förvara grejerna i. Det finns en länk i beskrivningen till en bra väska. DJI FPV är betydligt snabbare och roligare att flyga med, men du får inte samma kvalitet i stillbilder eller videofiler som med Mavic 2 Pro eller Air 2S. Viktigt att veta är också att DJI FPV har en gimbal med en axel jämförelsevis med Mavic-familjen som har tre axlar, vilket då stabiliserar kameran bättre. En annan detalj som är viktig är att i Sverige, liksom i många andra länder, så får man inte flyga drönare utom synhåll. Så länge du inte har ett specifikt tillstånd för det. Det innebär att du måste alltid ha med dig en extra person, en så kallad spotter. Det vill säga någon som håller drönaren inom synhåll då du med DJI goggles på dig såklart inte kan se drönaren samtidigt. Tänk också på att ta drönarkort hos Transportstyrelsen och ansöka om spridningstillstånd för dina drönarbilder och filmer. Spridningstillstånd söker du hos Lantmäteriet. Länkar ligger i beskrivningen under videon. Vad gäller glasögonen, DJI Goggles, så är det en fröjd att kristallklart kunna se vad drönaren ser utan blänk i skärmen och så.
En varning dock, sitt ner i början, upplevelsen är stark och du kan lätt bli åksjuk eller yr. Men samtidigt är det ett enormt beroendeframkallande att känna att man nästan flyger. En annan sak som är helt ny med DJI FPV jämfört med tidigare drönare är sättet att kunna styra med motion controller. Som jag ser det är det här starten på ett helt nytt sätt att flyga och det är här vi verkligen kommer att få se utvecklingen gå framåt som mest. Begränsningen idag med motion controller är såklart att du inte kan flyga bakåt till exempel. Men att kunna flyga i 140 km i timmen med mjuka fina rörelser, det lär du dig ganska snabbt. Så klarar man sig med endast en DJI FPV som drönare? Som fotograf eller filmare ser jag det inte som den första drönaren att införskaffa. Men för dig som vill ha mer flygkänsla eller är mer intresserad av FPV-världen så är den helt rätt. Likaså om du vill flyga för nöjes skull så är DJI FPV betydligt roligare, speciellt med motion controller. Som avslut vill jag bara säga att det här är inte en racingdrönare. Du kommer inte kunna göra videos som Johnny FPV och du kommer att krascha. Köp till DJI Care som försäkringen heter. Du kommer att tacka mig sen för det tipset. Jag har själv kraschat 2 gånger hittills. En gång i en åker och en gång i en buske i trädgården. Dock klarar sig drönaren fint båda gångerna efter propellerbyte. Så flyg säkert och ha så roligt!